Den här kursen ska handla om blodgasanalys och det intimt sammankopplade ämnet syrabasstatus. Och det här är nyckeln till att förstå fysiologin och patologin bakom väldigt många anestesiologiska situationer och respiratorisk och cirkulatorisk svikt. Dessutom så vill jag definiera många av de mätvärdena vi använder för att beskriva respiratoriskt och cirkulatoriskt status. Och förhoppningsvis så kommer ni inte bara kunna vad normalvärdena och avvikande värden är, men också vad värdena står för rent fysiologiskt. Jag ska exemplifiera det hela med ett case som du efter avslutad kurs förhoppningsvis kommer att ha en djupare förståelse för hur man handlägger. Situationen är den att du blir kallad till en medicinavdelning där du träffar en kvinna, 71 år gammal. Hon har varit inlagd på sjukhus i tre dygn för en lobär Lobert-pneumoni. Vid inskrivningen var hon väsentligen opåverkad men nu har hon blivit medvetandesänkt. Du går in i journalen och får fram lite bakgrundsmaterial och du läser att hon har en tablettbehandlad hypertoni men att hon är i övrigt vital. Nu jämför du med patientens aktuella läge och du märker att hon är rosslig och tungandad och du noterar att hon har 5 liter syrgas på Grimma. När du ruskar om patienten så får du mumlande svar men inget sammanhängande. Hon är ordentligt sänkt. Sköterskan på avdelningen börjar ta nya vitalparametrar och sträcker fram en lapp till dig som han tror att du kan vara intresserad av. Det här är en situation man ofta ställs inför och om man vet när man ska beställa den här undersökningen och hur man tolkar resultatet så kan det göra skillnad på liv och död för våra patienter. Det första man ska göra är att tänka till. Vad är det för patient jag har att göra med? Och i det här sammanhanget så vet vi att hon är rosslig och medvetandesänkt, så hon är allvarligt sjuk. Nästa sak du ska titta på är syresättningen. Hon 93% saturation och 10,6 kilo pascal. Inte katastrofalt, men hon får ändå en del syrgas, så det borde egentligen vara bättre. Och här kan det vara bra att jämföra med inläggningsvärdena om det har skett en försämring. Vi säger att hennes syrgassituation är försämrad. Nästa sak att titta på är hennes pH på 7,15. Hon är sur. pH är sänkt. Hon har en acidemi. Då blir man nyfiken på vad är orsaken till detta och då finns det två parametrar som vi ska titta på och jämföra. Den första är koldioxid där hon har 8,6 vilket är kraftigt förhöjt. Sen ska jag titta på hennes metabola status där ser jag ser att både hennes bikarbonat och hennes basic är låga. När jag sätter ihop det här så konstaterar jag att hon har en metabol och en respiratorisk acidos. Och hur jag kommer fram till det kommer i detalj i de följande filmerna. Nästa steg är att värdera laboratoriefynden mot bakgrund av anamnesoklinisk och status. Hon är definitivt allmänpåverkad, är sur och hon har ett förhöjt laktat. Det är mycket möjligt att patienten är septisk. Och att hon är så påverkad så att hon inte längre orkar andas och att det är därför hon även har en respiratorisk acidos. Patienten måste genast flyttas till en avdelning med högre övervakning och sannolikt blir det intensivvården. Man måste se över att hon har rätt antibiotika och vätskebehandling samtidigt som man tar täta kontroller. Målet med den här kursen är att ni på ett snabbt och säkert sätt ska kunna tolka en sån här blodgaslapp. Men också att ni ska ha en djupare förståelse för vad varje rad betyder. Jag heter Robin Lundén och välkommen till Internetanestesi.